För mig är det viktigt att spara i skogen för att ha lite marginal. Jag menar, man vet inte vad som kan hända som gör att man behöver lite extra medel. Det kan ju vara allt ifrån rent skogliga insatser som kräver lite extra till rent världsliga ting så att säga. Det kan ju vara bra att spara till en ny maskin på gården eller kanske en ny bil. Jag tycker det är ganska bra koll på min skog och de åtgärder som behöver göras. Det har jag. Sen kanske jag inte är bäst på de rent ekonomiska detaljerna kring skatter och sånt. Ja, Peter. Givetvis är det utmärkt att ha lite marginal i sin ekonomi. Det bästa kanske är att ha den här marginalen på ett konto någonstans, eftersom det finns risker med att spara gammal skog för länge. Ju äldre skogen blir, desto mer ökar riskerna för stormfällning, torkskador, insektsangrepp och skogsröta. Lite förenklat så kan man säga att ju äldre skogen blir, desto sämre växer den. Det finns också ett antal skattetekniska och ekonomiska saker att ta hänsyn till när man har sitt sparande i skogen istället för på ett konto. Vi brukar bland annat ta hjälp av Areal för att få hjälp med de här sakerna. Ja, vi får ofta frågan om det inte är bättre att spara sina pengar på rot, alltså i skogen, istället för att avverka och skatta fram sina likvider. Och det brukade stämma förr. Idag finns helt andra verktyg som gör det lönsamt att avverka de mogna bestånden. Ett av dessa är Stora Ensos erbjudande om betalplan med ränta. Man upprättar då en betalplan som löper över minst 2 år. Och räntan kan faktiskt vara 4-5 gånger högre än räntan på skogskonto. Dessutom så förräntas hela likviden och inte bara de 60% som gäller för skogskontot. Många tror att tillväxten i avverkningsmogna bestånd är högre än vad den faktiskt är. Sanningen är att den är ofta väldigt nära noll och kan till och med vara negativ. Om du avverkar nu säkerställer du istället att du har dubbel tillväxt och mer därtill. Om du till exempel delar upp likviden i en betalplan med ränta bunden på 5 år hos oss så växer hela kapitalet med cirka 3% per år. Lägger du där till tillväxten som du har i ett nytt bestånd och som vida överstiger 3% de första åren så har du en mångdubbel effekt. Vill du veta mer om hur du går tillväga? Kontakta din virkesköpare så berättar vi mer. Och glöm inte, du ska avverka när det är bäst för skogen. Du ska beskatta likviden när det är bäst för dig och under tiden får du självklart ränta. Du kan läsa mer på storaensoskog.se. Där hittar du dessutom kontaktuppgifter till din lokala virkesköpare.